Hej, välkommen till Lego Batman The Video Game. I Formsätt så gjorde jag bana nummer 3, Green Fingers. Och idag så ska vi göra denna. Bana nummer 4, An Enterprising Theft. Och ja, jag är inte helt säker på vem vi kommer vara med just nu. Men jag tror att det är Two-Face om jag inte har helt fel. Jo, men det var det. It's just you and me now, Harvey. The perfect match, my endless questions, and your coin to answer them. So flip one for me, old pal. Shall we break into Wayne Tech and steal their super laser? Not sure? I'll give you a clue. Superlaser. Aj, aj, aj. Just det, ja. Den, ja. Den finns tydligen på Wayne Tech, eller Wayne Tower kanske det heter, jag vet inte. Här inne i alla fall. Och ja, vi skulle bara in och ta den helt enkelt. Har vi kollat vad vi gör? Oj, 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 vad smarta vi var. Klassbil, wow. Nice. Då är vi inne i Wayne Tech, eller vad det heter. Nice. Ja, dags att gräva sig in då. Wow. Alltså det här är ju 300 IQ alltså. Kolla vad smarta de är. De bara gräver sig in här. Jaha, och så ser vi hålet här som vi kommit upp ur. Nice. Den här banan har jag faktiskt typ glömt bort lite, men nu när jag ser den så känner jag igen den ju. Yes, nu är vi Two-Face i alla fall. Han är cool. Även om man typ inte har något som man kan göra riktigt, tror jag inte. Men det är väl coolt ändå. Vi ska se. Nu har vi gånger 10, inte längre. Här kan vi bygga någon sorts sak som vi kan putta på. Jag tror att trapporna kanske kommer byta håll. Möjligen. Jep, det gör de. Här inne har vi lite coins, okej. Okay. Finns här då? Inte jättemycket. Bara lite så här glas där, men vi kan ju inte förstöra dem på något sätt, så. Ja, det är bara att gå upp. Okej. Okay. Och vi har ju en pistol, ju. Huh. Det visste jag inte. Nu vet jag det. Gött. Men okej, okay, så vi är inne i Wayne Tower nu. Jag tror det är Wayne Tower. Wow, en kamera eller någonting. Vad ska vi åt den? Jag vet inte. Kan vi göra något åt den? Jag tror inte det. Här bygger vi någonting. Med lite knappar på. Under. Blå, röd, gul, grön. Jaha. Blå, röd, gul, grön. Så ja. Easy win. Gött. Jag tänker bara, finns det något mer att göra här kanske? Jag menar, här nere typ. Ja, det finns ju. Oh, wow, vad mycket pengar fanns här. Kolla hörni. Wow. Riktigt nice. Här har vi lite glasgrejer med som vi inte kan förstöra. Vad ska det här vara? Ska det vara typ så här? Ja, det ska vara lådor med blommor i, med blommor i antar jag. Nice. Förstöra dem bara lite snabbt. Så ja, nu sticker vi boys. Vi kan ju ta oss upp här så vi får lite mer coins. Och så går vi in hit. Nu ska vi se. Jag har lite, ja, lite bord med datorer på. Alltså tänk vad mycket vi förstör nu alltså. En dator, vad kan den kosta? Liksom 5 000. Något sånt. Jag vet inte. Kanske 10 000, för det är ju, han är ju rik i Batman. Förstörde vi liksom 10 datorer där. Riktigt nice. Kanske inte riktigt 10. Ja, nu blir det väl 10 snart. Men ja, jo. Gött. Ska vi se. Sådär. Jag vet inte varför det är sån här bord här. Men ja. Kan vi göra någonting här inne eller är det kört? Här finns det en stege, vi går väl upp då. Wow, tjena polis. Alltså, Batman har poliser inne i sitt torn. Det är impressive. Här har vi en snubbe, tjena. Vad ska vi göra med dig? Vad heter den här killen? Jag vet inte. Kan man se det? Biohazard scientist. Jaha. Tror inte vi kan göra så mycket där inne. Vi hoppar väl över hit då antar jag. Så där ja. Så bygger vi en knapp. Gött. Nu sjunker den ner. Oh shit. Wow. Okej, okay, så där himla mycket skit var det inte i det där lilla rummet. Men sure, sure. Okej. Okay. Ja, nu fattar jag varför det är såna bord här. Men vad kan du göra? Du kan dra den andra. Så. Då öppnas den upp. Okej. Okay. Jag tror inte det är så mycket mer man kan göra här. Men vi hoppar väl över hit då antar jag. Så. Här kan vi bygga någon sorts grej. Ett batteri ser det ut som.
Som, wow, ger kraft till dörren. Okej, okay, nu är det en där, okej. Okay. Vi behöver liksom ge båda lamporna kraft, typ. Så bara hoppa över hit. Nu blir det lite jobbigt här. Jag tror inte vi kan komma så mycket längre här. Jag tror vi får hoppa över hit, faktiskt. Men vadå, ska jag... Sjö. Det där är lite svårt. Aha, vänta, han kan ju vara här i ju. Wow, okej, okay, det visste jag inte. Då kan vi bara ta oss över hit och... Det var finns här nere. Wow, nice. En liten minikit. Då kan vi bygga ett till sånt där batteri. Så trycker vi in den. Gött. Nu borde vi kunna ta oss in här, precis. Så ja. Då går vi in. Vi har snart supervillan också. Det är gött. Nu ska vi se. Jag tror vi bygger någon sorts robot nu, va? Jag tror det. Nu fick vi supervillan. Nice. Det här kommer jag ihåg ju. Vi kommer bygga en robot nu. Riktigt coolt. Där inne har vi kontrollgrejen. Då får vi väl göra så här, va? Gå upp med Riddler här och börja kontrollera roboten. Ska vi se. Vi går förbi här. Jag tror vi kan gå igenom de här lasrarna faktiskt. Yes, det kan vi. Och sen när vi är längst ut här så kanske vi kan förstöra den här saken. Så, nice. Okej, den sprängdes. Hej då. Då sticker vi vidare. För nu kan vi gå igenom här också. Gött. Där vet jag inte riktigt hur vi ska göra. Ah, nice. Men hur ska vi komma upp dit? Jag tror inte vi kan det. Ja, det är lite jobbigt. Kan man inte typ... Cheata på något sätt? Jag tror inte det, tyvärr. Ah, ja, vi får fortsätta. Kan vi kontrollera honom? Nix. Men, vänta, vad händer om jag så? Så här typ. Wow! Han fick lite ont ju. Gött. 300 IQ, nice. Vi ska se här, kan vi förstöra lite grejer. Alltså jag vill inte förstöra grejer där inne, hallå, okej. Okay. Hur ska vi göra här då? Vi ska se, här inne är ett väldigt stort rum. Vi måste ju göra någonting här så vi kan... Jag tror vi ska in till höger här faktiskt, här borta. Men de måste ju förstöras på något sätt. Det är väldigt varmt, ser jag. Det skippar vi nog, tror jag. Här har lite cash. En fläkt där med. Som inte riktigt funkar, tror jag inte. Men om vi gör så här. Gå upp här och typ... Wow! Jag tror att Harvey Dent måste göra här någonting här. Eller Two-Face om han heter. Wow! Vad hände ens? Oklart. Vad händer om han ställer sig där? Jag vet inte. Inte jättemycket. Wow! Nu händer något. Nu stängdes den av där. Men vad gör den då? Jag vet inte. Vad händer om vi gör så här? Går ni hit och gör så. Oj. Drar i denna. Då har vi någon maskin här. Som kan... Är det inte någon... Vänta, ska vi... Ah! Vi ska bara göra så här. Det var ju svårt. Bara åka över dem. Oh shit. Oh shit. Jag tror det är på tid. Ja, men hoppa in. Hoppa in, please. Så. Jag tror det är på tid. Så vi får inte... ta det lugnt här, liksom. Nu ska vi se. Så där, nice. Nu kan vi gå in dit, antar jag. Då går vi väl och gör det. Så pushar vi den här. Det lär nog bli ett varv eller någonting. Då gör vi en bro där borta. Det är bra. Kom igen, lite till. Så där ja. Då har vi en bro där. Det är väl bara att gå upp dit då. Jag undrar fortfarande vad som... vad grejen var med denna här till höger eller till vänster. Men ja, skitsamma. Tjena poliser. Hej då boys. Bam. Vänder vi så. Boom. Då stängs den av. Nice. Ja, men då så. Då är det väl bara att gå in dit. Easy game. Yes. Då går vi in hit. Gött. Nu ska vi se. Det här minns jag också lite faktiskt. Jag tror att vi kommer kunna hitta den här laserkanonen snart. Får nog leta lite först bara. Där har vi tre knappar. Okej. Gul, röd, grön. Gul, röd, grön. Men man ser ju redan vilken ordning. Alltså, de tar inte ens bort ordningen. Ja. Vi gör väl så då. Vad händer nu? Nu får vi... någonting. Jag vet inte vad det ska föreställa. Det får vi, jag tror vi ska göra en... Oh, vänta, det här är coolt. Boys, det här är coolt. Vänta lite. Vi ska se, vi ska bara döda de här lite. Vad ska vi göra med här då? Ska vi inte sönder dem? Japp, det ska vi. Då gör vi det. Så ja. Nice. Alltså, du lilla polis. Så, nej men,
Så, nice. Nu bygger vi någonting här då. Jag tror vi ska bygga en väldigt... Alltså, poliser, hallå? Please? Jag vet att vi inkräktar just nu och liksom typ så här... Ja, ska stjäla en massa grejer, men nej, det skiter vi. Nu bygger vi den här grejen. Ja, men hörru du. Okej, bra. Bra, Two-Face. Helt rätt. Nu bygger vi den här med våran staff. Ja, kom hit då. Så. Nu ska vi se, kom igen. Alltså, det vore ju väldigt nice att ha en co-op player här, alltså. Men det har jag inte nu. Nu ska vi se. Nu bygger vi klart den här. Så ja. Vad händer nu då? Det är frågan. Här kan vi kontrollera den här gubben. Vi går väl och gör det då. Tjena boys. Bara döda mina co-workers här. Så ja. Där har vi någon del som vi ska använda. Gött. Alltså, hörru du. Så gör vi. Nej, okej. Okay. Boom. Du får dö. Så, nej. Hörru. Så. Nu kommer de vara nere i typ 20 minuter, så det är gött. Okej. Okay. Mm. Då bygger vi någonting här. Vad är frågan? Du får bygga ett ben. Alltså, om jag inte minns helt fel så kan vi bygga en väldigt stor robot nu, hörni. Som vi ska typ kunna sitta i. Det är ganska häftigt. Frågan är ju hur vi ska ta oss in här. Ja, det var ju svårt. Okej. Okay. Ska vi bara dra i denna då, eller? Japp. Då får vi lite mer delar till vår robot. Gött. Det gör vi så med. Ja, men då så. Då går vi ut. Och så dödar vi de här först. Bort med er. Bort med er, boys. Tjoff. Nu bygger vi den sista delen här. Kom igen innan vi blir slagna. Kom igen, boys. Så ja. Och nu är det väl showtime, tror jag. Jag tror det. Japp. It's showtime, boys. Okej, okay, bara dö. Så. Nu tror jag vi ska förstöra dem, va? Ja, precis. Vi ska bara gå in i dem, typ, tror jag. Vi kanske måste slå. Ja, måste vi. Okej, okay, vi ska bara gå runt här. Nej, det kan vi inte alls. Aj, aj, aj. Vet du hur mycket hits? Aj, aj, aj. Oh my god. Väldigt lätt att kontrollera den här roboten, ska jag tillägga. Så ja, nice. Nu sticker vi. Nu lägger vi rushen. Så ja, boom. Okej, okay, du får gärna dö. Så ja. Nej, men igen. Så, okej. Okay. Ta varandra med. Kom igen nu, boys. Så ja. Okej, okay, nu kommer vi ta en hit när som helst nu. Där ja. Då sticker vi nu bara. Ja, nu sticker vi iväg. Så ja. Kom igen, nu kör vi. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Ja, ja, ja. Platten och mattan. Oh, vad de skjuter nära. Nu ska vi se. Så gör vi. Aj. Alltså, jag hatar det här. Ja, ja. Vi kör på. Kom igen nu. Där har vi en till. Snälla. Himla poliser. Shit, vad jobbiga de är. Shit, vad jobbiga de är. Vi bara går på dem. Så ja, nice. Kan de inte skjuta mig. En till nu, en till. Så ja, nice. Och där har vi den, hörni. Där har vi den. Ja, då är det bara att lägga ruschen och boys. Nu tar vi den. Kom igen. Här är minikit också. Nej, det fick vi inte. Okej, okay, ja, där har vi den. Vår alldeles egna laser cannon. Ja, som vi kommer kunna skjuta med. Jaha, nu ska vi singla slant om en som får den. Ja, det blir jag. Vad synd. Yeah, let's go. Eller vem som kommer få använda den först, tror jag det var. Vänta, vad ska jag skjuta på? Wow! Ja, på roboten. Okej. Okay. Nice. Jaha, då så. Då vet vi att den funkar i alla fall. Det var ju bra. Ja, men då så. Level complete. Det var den banan. Den var lite längre kändes den i alla fall. Men fortfarande ganska kort, typ. Two-Face, nice. Jag menar, jag tog ändå sönder typ varenda grej. Så jag menar, jag drog ut på det lite grann kanske. Men ja, det är så jag brukar spela. Supervillain, 100%. Exakt, det är så det ska vara. En villain superkit också fick vi, såklart, för det. Nu ska vi se, vad får vi mer? Lite studs, 65 000. Helt okej, okay, helt okej. Okay. Då så. Då är det bara en bana kvar här i The Riddler's Revenge på villain mode. Det är ju intressant. Minikit fick vi en då, alltså, okej. Okay. Det är typ det jag brukar få, känns det som. Men ja, nu ska vi kolla vad vi ska göra i nästa avsnitt. Men efter det så ska vi avsluta, såklart. Men yes, i nästa avsnitt så ska vi göra bana nummer 5, den sista banan, hörni, i The Riddler's Revenge. Och jag tror faktiskt att vi är klara med allting nu, så vi ska bara liksom gå in och stjäla lite cash helt enkelt från banken, tror jag. Vi ska se. Breaking blocks. Ja, vi ska breaka oss in i banken och ta lite cash, hörni. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge den en like.
Så ses vi nästa avsnitt. Så ja, hej då!